Mm. Visst tänk att det är lite sprutspackar kanske. Sprutspackar. Mm. Det börjar likna någonting. Ja, byggbordet ser lite tomt ut får man säga. Lite lätt dammigt. Enda som är kvar det är backaxeln. Och den ska det svetsas lite på faktiskt innan den ska iväg på någon form av ytbehandling. Man har satt ett kryss där. Och där ska sitta en påfyllningsplugg. Jag vet inte, den ligger här någonstans. Bland allt bröte. Jo, där är den. Där har vi ett stycke påfyllningsplugg. Och det är egentligen bara en gänga med en kork. Men jag ska sätta där. Då måste man ju tajma så att logotypen kommer rakt. Eller möjligtvis 45. Men den får ju liksom inte hamna så där. Så den vill vi ha. Gärna rak. Sen tänkte jag sätta en uttappningsplugg någonstans i botten. Exakt var, det får vi se. Sen har jag gjort bort mig. Jag har fått sprutspackel på hela bromsskivan och bromsoket och merparten av axeln. Axeln gör ju ingen, men bromsskiva och bromsok, det måste jag försöka få rent. Det här sitter tyvärr fast. Jag trodde faktiskt inte sprutspacklet skulle komma in så långt som det gjorde. Och var är då Camaro någonstans? Ja, här nere. Ja, det här kan vi titta på. Här nere. I Alperna står numera fräs, svarv och pelarborrmaskin. De här grejerna tog inte 2 minuter att flytta. Det var ju trucken och stroppar och... Oh. Och sen är det mängder med lösgrejer som jag inte riktigt vet vart jag ska ha än så länge. Men det är på gång i alla fall. Så jag tömde ur ganska rejält här. Och allt detta gjorde jag då för att... Ja. Och plåtkamaron, den hänger där uppe just nu. Men om ni ser där borta i bakgrunden så står vi Camaro Resurrection. Resurrection Camaro heter den. Och jag har spacklat och slipa i, ja det är väl en dryg vecka nu va? En vecka och en helg. Och just nu ser den ut som man är spetälsk hela bilen, alldeles flammig och fläckig. Och det är ju allt från slipgrund till gelcoat till... ursprunglig lacka. Det svarta, det är faktiskt en ursprunglig lacka. Det lyser igenom på ett par ställen. Nej, den här jag slipar ner först med maskin bara för att få matt yta. Och efter maskin så slipar jag för hand. Och efter slipa för hand så lade jag sprutspackel över precis hela bilen. Och det är mer jobb än vad man tror kan jag säga. Inte att lägga sprutspackel men att slipa ut det sen. Och även om det ser väldigt flammigt och konstigt ut just nu så är det faktiskt ganska jämnt. Och jag la väl ner typ 3 dagar bara på taket, 2,5 dagar. Taket var ju avgjutet av ett tak som tyvärr inte höll formen så karossavgjutningen vart inte bättre än vad formen var. Och nu är den 90% bra får man säga, så rak som den är nu det kan jag leva med. Men förra året så var det faktiskt till och med en svacka om man tittade i sidled så här. Och ser man nu så är ju en lite rak, men håller man upp en stålskala så ser man att den är faktiskt väl. Men den har ett konstigt väck, ungefär där B-stolpen skulle ha varit. Eller där den är, rakt i bild nu. Men den får jag leva med. Och så spackla upp dörrspringor och fronten stämmer inte just nu, men det är bara för att den hänger lös. Så ser man i dusshålet där så ska den ju bak en bit. Men det jag ska göra nu då, det är faktiskt att dra på ett lager slipgrund på hela bilen. Och sen tassa av den igen och då ska vi köra lite finare papper. Jag tror vi kommer hamna på 400 eller 500 papper, kanske 600 också. Vi får se. Men jag maskar bort chassit så att det ska få onödigt mycket färgdamm på det. Det kommer komma in färgdamm, det är ingen snack om det. Men inte mer än lite grann. Så ja, spruta på oss. Sprayen, det funkar ju, men att slipa ner det sen, det är vansinnigt tråkigt. Men så här ser den ut just nu. Och det är fredag kväll och alla andra ligger hemma och myser. Men jag har någon
timme kvar att dra på den här slipgrunden så den är härdad och klar till man bitti, så får vi se vad det blir. Men det börjar likna en bil i alla fall. Det tycker jag allt. Även om det är många, många timmar kvar tills det ligger färg på den här, men ja, så får det gå. Och nu har jag tagit bort bakvagn och framvagn. Och det ligger här nere i väntan på att hamna på en pall där det så småningom ska stuvas undan. De här grejerna ska då ytbehandlas såklart. Sen om det blir pulverlack eller luxering eller det får vi se. Nu har jag wishbone-stag och bakre coilovers. Jag har en styrväxel. Armar, coilovers och spindlar fram. Åh, hur mycket jobbar på dem där. Men pallen är ju redo. Så det är bara att vika ner den och ladda på. Nu ser du. Ja, ja. Jag är på med slipgrund på den här, påstår Robert. Och vi ser en lite testfilmning med DJI Pocket 2 Creator. Får vi se om det blir något bra filmat, men den verkar ju filma i alla fall just nu. Frågan är varför han inte gjorde det förut för då. Eller stängs han av efter en liten stund då? That's the question.